Hej alla! Idag tänkte vi göra en drawing challenge. Det är nämligen så att vår granne Alex här har skrivit lite lappar vad man ska måla. Och det kan vara vad som helst, det är ju Alex som har skrivit det som sagt. Och sen ska man måla där på 15 sekunder bara. Och sen får ni tittare avgöra vem som har målat bäst rakt igenom. Mm. Jag ska ta bort mina armband här för annars lär det prassla så mycket. Jag har fått en massa så här fanarmband jag tycker är så här jättegulliga tillsammans med lite glada färger och sånt. Så de vi har alltså såna här whiteboards att skriva på. Och sen tre olika pennor. Och ett sudd på baksidan. Yes. Så tycker ni den här videon är rolig så kommer vi sen göra en rita YouTubers. Men jag tänkte att vi börjar här med våra... Vi börjar lite smart. Ja, vi övar upp våra målarskills. Så ja, jag ska dra första lappen här. Får vi se vad Alex har skrivit på de här lapparna nu. Yes. Ska jag hålla en penna så att du känner direkt? Nej. Och på första lappen läser jag... Alex kommer hålla koll på tiden här nu och säga stopp när det är färdigt. Uteservering. Men vad fasen? Ja, då börjar vi med min uteservering och det är då två folk som sitter och dricker öl, tänkte jag. Du har ju, ja din är ju kanske, uteservering är ju kanske inte att folk behöver sitta där. Nej, jag har inte målat dit folk så min uteservering är väldigt tom, men jag har målat två stolar, ett bord och ett parasoll. Och jag har något i alla fall. Ja, ni får avgöra helt enkelt vem som är bäst. Yeah. Ja. Kör vi nästa? Ja, då kör vi nästa. Han var dålig den här sudden. Sudda då! Sudda då din jävel! Yes. Så drar jag en lappa. Mm. Sätter du på pennan här bara för jag vet hur klantig det var. I know. Okej. Okay. Ja. Krokodil! Fan, Alex. Men shit, vad är det här jag målar nu? Jag blir så jävla stressad alltså. Men shit! Stopp! Jag är inte ens klart. Jag vet inte ens vad min är. Men du målar en dinosaurie, inte en krokodil. Jag vet inte ens om den dinosaurie ser ut som en fågel som har sex med en krokodil typ. Jag har inte ens klart. Ay shit, vad är det? Jag gjorde bara en halv. Ja, jag vet inte ens vad min är för något alltså. Jag tror att vi hade lite för lite sekunder på oss. Ja, men det kan bli kul. Man vet aldrig vad som kommer på den här då. Yes, då ska jag dra nästa lapp och då gör jag så här. Hundra år senare. Nu har jag lappen och men jag tappade faktiskt lappen på riktigt nära den. Och det står så mycket som slott på den. Men fan! Men gud! Stopp! Upp! Men gud, det är faktiskt fint. Mitt hus har svampar. Ditt ser ut som när det slottet i Bamse när de ska besöka häxan Hia och stanna på något ställe. Jaha, det har jag inte sett. Mitt är lite fel arkitekterat och ena tornet är högre än den andra, så den som har byggt det här slottet. Men det här kan ju vara snyggt. Mm, och sen har jag en vallgrav här med lite vatten och en brygga och sen... Fast den fuskade på, den målar du efter. Okej, ni får inte räkna med vattnet då. Nej. Men annars får de räkna med allt. Japp. Yep. Yes. Det som du säger är jävligt tajt med tid, alltså 15 sekunder. Det blir kul. Man får ha penna redo. Ja, det får man fasen ha alltså. Okej. Okay. Mm. Edvard Blom. Edvard Blom. Stopp. Jag är nöjd med den här. Din går ju aslig. Ja, han har en ost i handen också. Han älskar ju ost.
Han gillar att smälta och stöta. Det där ser däremot ut som något från St. Patrick's Day eller något. Ja, det ser kanske ut som en gubbe med hatt. Och... när fan har han haft hatt? Jag vet inte. Ja, den där var inte snygg. Har han kostym också? Ja. Där får inte han på sig. Det får han visst. Ja, jag tycker min var bättre. Ja, din var. Han har ju för fan inte ens briller på sig. Nej, men jag hann ju inte. Man hinner ju inte så mycket. Din hade ju inte ens en näsa eller mun liksom. Men där vet ju faktiskt jag att han har. Jag gillar Edvard Blom. Det var nog därför jag visste hans ut. Jag tycker han, men jag vet också hur han ser ut. Jag tycker han är tvärskön. Yes. Det är nog tur att det är så lite tid. För annars vinner du eftersom du alltid målar snyggare än mig. Så jag tror det är bra den här pressen. Fast du skriver snyggare än mig. Ja, du tror det, va? Då läser jag upp lappen. Mona Lisa. Ja, men na. Stopp. Men nej, alltså jag hinner inte. Nej, jag fick ju klart min tavla i alla fall. Men hon syns ju bara på överkroppen. Du har ju målat hela. Ja, och sen Mona Lisas leende. Min Mona Lisa är jävligt sur. Men fick bara en halv ram. En halv tavla. Ja, inte ens en ram. Bara en halv tavla. Ramen är ju där utanpå sen också. Mm. Du får helt enkelt måla snabbare. Du får nog... med YouTuber så kör vi lite längre tid, känner jag. Okej? Okay? Du får trimma upp de där små fingrarna. Barbie. Nej! Jag börjar med brösten. Oj, det här ser ut som mina gamla bröst. Dina gamla bröst. Alltså jag orkar inte. Stopp. Ja. Det här ska då vara Barbie som typ häxan i Snövit. Och ja. Jag trodde faktiskt att jag skulle vara grym på den här. Ja, jag vet inte hur det är man... så här Picasso-målning. Man får tolka det hur man vill liksom. Ja, jag tror också att det får vara åskådaren och tolk. Alla dina målningar får man nästan så här tänka hur det ska se ut i färdigt skede. Då de bara är halvmålade. Nu ska jag göra fulingen som du gjorde och bara läsa skitsnabbt. Båt. Stopp. Uff, vi målar ungefär samma taktik. Jag smög till med en gubbe som står och fiskar där på kanten också. Men vad har det med en båt att göra? Eller alltså, de kan ja, det ju bara... ja. Fiske och båt har det väldigt mycket med varandra. Ja, men det stod ju bara även båt. Jag tror det så har nej, det men det stod ju bara båt. Mm, vad är det där då? Rodret. Ratten. Ratten? Ja. Har inte segelbåtar ratt? Jo, men de har nog bara en sån där. Jag tror att de bara styr med en pinne, va? Ja, jag vet inte varför jag har segel på min, för jag målade en motorbåt. Det gjorde jag också. Jag har en propeller här. Ja, då är det så här jättekonstigt att det var segel. Men jag kom på det efter. Du var både roder och motor. Det var flera båtar i ett, liksom. Kör jag? Ja. Ska vi se vad som står på en elefant. Elefant. Stopp. Ja, men för fan, du hinner ju aldrig färdigt. Men det är huvudet som är... så här själva grejen. Jag målar ögat åt fel håll, tror jag. För han kollar bakåt. Skelar kanske så här. Min var i alla fall färdig. Nu när vi har bara två lappar kvar så kan vi säga så här. Att bilderna går ut på att Jonna målar halva och jag jättefula. Så tycker jag det känns ungefär hittills. Du började lovande med dina uteservering, sen gick det ju någonstans. Ja, men det var ju inte så svårt att måla liksom. Den enda anledningen att jag har chans att vinna det här är att man ska måla på 15 sekunder. Mm. Det är min enda chans. Hade det varit 30 sekunder så hade jag förlorat 100%. Är det du? Nej, det är du. Är det jag med? På den så står det... ja, men sluta. Pinocchio. Väldigt felstavat liksom. Pin och... ja, men du ser, du förstår nog.
Jag är till och med färdig, mina vänner. Stopp. Ja, den där måste jag ge dig. Den var fan lik Pinocchio faktiskt. Mm. Den måste jag faktiskt ge dig. Min vet jag inte. Jag vet, men han är alltså, Pinocchio är väl alltid glad typ? Ja, han hoppar ju. Ja, min är nere i spagaten. Nej, han hoppar ju. Sen ser det ut som att han fått en jävla baguette som näsan. Ja, ut, det känner jag också. Ser ut som en sån här ost- och skinkmacka man har smält fast i nyllet på en typ. Jag gjorde ost- och skinkversionen av Pinocchio. Mm. Nu, den sista ska jag måla med blå, bara för att den är jävligt blå. Kör sista. Mm. Messi. Åh, gud. Stopp. Men vad i helvete är det där? Sparkar han på något avhugget huvud eller vad fan är det? Nej, jag skulle måla massa prickar och så här. Och då har bollen röda hunden. Vadå? Den är inte rutig, den är faktiskt sexkantig eller något. Ja, men den blir ju som... Ja. Nej, det blir ju faktiskt inte. Jag har ju faktiskt i alla fall skrivit Messi på, då vet man att det är Messi. Men det visste de innan som att vi skulle måla Messi. Ja, men... Mm. Jag tycker din ser helt missbildad ut. Det ser ut som... Jag vet inte ens. Det ser ut som en rymdbar. Jag tycker den är jättefin. Det är en köttbulle, eller? Ja, spelar köttbulle. Messi spelar fotboll med en köttbulle. Mm. Så där, då är vi färdiga. Ja. Det här var jävligt roligt faktiskt. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Så att vi verkligen kan få fler såna här videos. Ja, fan, den här jävla färgen sitter. Men det spelar ju inte så stor roll. Nej, nu är vi färdiga. Det var så där jag sa innan att vi inte skulle göra. Ja, det var så jag gjorde ändå. Men jag hoppas att ni tyckte den här var rolig så att vi får måla fler grejer i videos. Ja, det hoppas jag med. Och nästa gång kanske våga oss på och måla YouTubers. Mm. Men problemet är att efter den videon så kommer jag att leva ungefär 1,5 vecka. Och det är ju tills de här YouTubersarna har sett videon när jag målat dem. Och då kommer ju de ha ihjäl mig. Nej. I mean typ. Liksom alla kommer ju se likadana ut. Måla Keio. Aha. Blont hår. Och sen ser det ut som typ en pizza i ansiktet. Inget mer illa men på dig Keio. Du är jättevacker. Det är min målningstalang som är åt helvete. Nej men alla kommer ju se likadana ut. Ska vi göra ett test? Ska jag göra ett test då? Jag målar Keio på en bild och jag målar Tova på en. Så ska du säga vem som är vem. Ja. Och jag får inte använda någon choklad eller något som kan symboliseras till dem. Yes. Mm, då börjar jag. Så. Är det här Keio eller är det Tova? Tova. Det var Keio. Så då har vi bevisat att det var Keio faktiskt på riktigt. Det var därför jag gjorde lite så här vår. Det är ju Tova som har kanske. Precis. Ja. Jag är inte så bra på att måla. Men, nej. Men jag tycker att vi får träna. Om ni vill ha en sån här video så får vi träna helt enkelt. Eller hur? Ja. Mm. Jag tänkte att vi avslutar med att måla varann. Ja, verkligen. Mm. Här är Jocke i alla fall. Och här har vi Jonna. Jag målade dig som du var nu, alltså med att du hade hår ner så här och sen en bulle på det. Korvbrön som läppar och... Vadå korvbröd? Vågor i pannan. Vadå korvbröd? Vad är det för jävla korvar du äter i sådana fall? Jag var i alla fall seriös. Är det jag med vattenkoppar? Nej, skägg. Ja, men den var fin man. Men vad är det för jävla Karlsson på taket keps jag fått? Nej, jag tänkte på skurt. Ja. Vad är det där? Sånt där har jag ju aldrig på med. Nej, men jag kanske vill att du ska ha det. En skurtkeps? Ja. En sån där liten med röd... Vill du ha propeller också? Nej, jag ska inte ha... Nej! Vad fan! Och med det så säger vi hej då och ja. Tack för att du tittade. Glöm inte att tumma upp som sagt om ni vill ha fler målningsvideos. Och kommentera gärna vad för målningsvideos ni vill ha. Så... Förutom YouTube, för det kommer vi göra om ni... Om det finns tillräckligt med tummar upp helt enkelt. Men som sagt, vi ses nästa video. Bye bye!